Hej, välkommen igen. Vi ska lösa KVA-delen från provpass 4 2021 höst. Vi börjar med en gång. XYZ-delen, vi har gjort det för. Okej, vi har kommit. Första uppgift. Vi ska finna x igen. Vad vi gör först. Jag delar bägge sidor med 3 så att vi får en här. Och sen fälles nämnaren, eller samma nämnare. Där vi får x lik 3. Och 3 är större än en del på 3. Svarar A. Nästa uppgift är en geometri uppgift. Den är mittpunkten, så det betyder den är radien. Den är radien och den vinkeln här 360 minus 250, vi får 110. På grund av den vi får den också som veda. Och 2v plus 110 ska vara 180. Där får vi v 35. Och den är större än 30. Så svarar A. Uppgift 15. Vi har en grupp med enbart kvinnor och män. Består av total 100 personer. Kvinnor som K. Män som M. Total är 100. Och sen vi har de är äntligen höger hand eller vänster hand. Och 75% av kvinnorna är högerhänta. Det vill säga 75 är som tredjedel på 4. Kvinnor högre. Höger. Och 12 kvinnor är vänsterhänta. Det vill säga 25% av 12 stycken. Man kan skriva den så här. Och sen vi vet att vänster är 12 stycken och den ska vara lik 25%. Därför här vi finner kvinnor 48. Och totalt skulle jag vara 100, så 100 minus 48 vi får 52. Det vill säga män är mer än kvinnor. Så svarar B. Och uppgift 16, den man kan lägga skriva som. Så det vill säga 23, roten av 23 är mellan 4 och 5. Det vill säga den är mindre än 5 då. Man kan raskt bara skriva som. Den här är mindre än 5. Och om vi ser på den här, 3. Plus den. Och den man kan skriva så här. Det vill säga den är mer än 2. Vi har 3. 3 plus 2 det blir 5. Så den här är större än 5. Så där vi ser att 2 är större än 1. Och man kan tänka någon värde om man vill bara. Nu sätter någon värde där. Man kan säga att den är mer än 5. Och den här 4,1 eller 4,9, så det är mindre än 5. Går till nästa uppgift. Här U är större än 0. Det vill säga varför de har skrivit den. För om den var 0, den ska vara udefinierad. Därför de måste skriva den här. Och från här vi finner x är lik 5u. Så 20% av x, där kan vi sätta den xen, hitta. Där finner vi 20% som är lik u, u är lik u, så svarar c.
Och den här frågan, man kan raskt bara lösa den så här då. Vi har en linjeformel som från här vi kan finna värden som når x är lik 0 då u-värden är lik m. Och lutningen är den här är 3, den här är 5. Man behöver inte tegna denna på examen eller proven, vi har inte tid. Så det bästa man ska göra det skärningspunkten. Skärningspunkten det betyder den här. Så här vi har samma u-värde för bägge linjer. Det vill säga den här och den här de är lika. De ger samma u-värde. Så man bara har dem bara lika varandra. Och finner x-värdet som är minus 2. Om du sätter minus 2, man får minus 7 för bägge två då. För den punkten gäller för båda. Så man behöver inte tegna den. Det enda man ska göra är bara den här delen då. Så om man gör den här delen, då finner man svar. Så det vill säga den är minus 2, den är 0, så svaret blir 2 är större än 1 då. Svaret är B. Och vi går till nästa. Här vi har två linjer, de är parallella med varandra och vi ska finna arealen. Areal av triangel ACE. Det vill säga den som jag har målat med gul färg. Då vi har en höjd, rätt höjd på den trädsidan. Så arealen blir A plus B gånger höjd 1, den på 2. Om den andra triangeln är den blå färgen. Så blå plus gul om man målar man får grön. Och den är inte viktig men vi ser att vi vet inte A. Vi vet inte A, vi vet inte B, vi vet inte H1 och H2. Det enda de använder som fälles är A. Som jag ser. Så det är svårt att se vilken är större. Så svaret är det då. Vi vet inte det. Det betyder vad man kan hitta många olika kombinationer avhängigt av var vi väljer det. Om det här för exempel. Då H2 blir större så areal, den kvantitet blir större. Vi går till nästa uppgift 20. X och y är två på varandra följande positiva heltal. Och vi har denna uttryck. Det betyder y är större än x, så y är lik x plus 1 på grund av de är på varandra följande heltal, positiva heltal. Så det enda vi gör, vi sätter den värdet här där. Då vi öppnar uttrycket. De nollar varandra, vi får x lik 4. Men vi ska finna u är lik x plus 1, då blir det 5. Så 5 är mindre än 6, det betyder att svaret är B. Och 21. Denna fråga ser ut som svårt, men det är inte svårt faktiskt. Om bara sätter variabel här. Halsband vi kan kalla som H, armband A, ringar R. Och sen det står armbanden är dubbelt så många som ringar. Det vill säga A är lik 2R. Halsbanden är tre fler än ringarna. Så ringarna plus tre man får halsbanden. Och så tre färre än armbanden. Det betyder vi ska minus två för armbanden, då får vi halsbanden. Och för det här, vad ska vi göra? Vi ska finna någon som i form av A då.
för det vi, om vi vet A, det betyder vi kan hitta H. Här vi kan skriva R som A del på 2 och skriva den in i denna formulär. Sen vi får H som här då. H är lik den, H är lik den, det betyder de ska vara lik varandra då. Därför här vi finner A och A blir 10. När vi finner A, vi ska hitta H då, så A är lik H är lik A minus 2, det vill säga 10 minus 2, då får vi 8. 8 är lik 8, det svarar C. Vi går till 22, sista uppgift. Här vi har en mätvärde består av 10 mätvärden. Var och ett av mätvärdena är heltal mellan 1 och 50. Median är 25. Så vi kan, vad ska vi hitta med serien median om det största mätvärdet tar bort. Så vi har 10 värden. 10 värden, det vill säga vi kan gå från x1 till x10. Så median är mittersta tal och vi sorterar från minsta till största tal. Så den originalformeln, vi får median från x5 plus x6. Genomsnitt av de två då, det ska vara 25. Men vi vet inte vilken tal de är då. Alla kan vara för exempel 25. Det står inte någon, det ska vara olika tal då. Så x1 till x10 kan vara 25. Vi vet inte. Om vi tar bort den största, det vill säga x10, då vi hamnar med 9 stycken och då får vi ny median blir x5 då. Nu ska vi tänka kombinationer eller om för exempel x5 är lik x6 och de är lik 25, då median, det vill säga x5, för vi ska kolla på den nya, det blir 25 då. Så om det är 25, den är lik 25, det betyder de är lika då. Svaret blir C. Men om x5 är 24 och x6 är 26, så vill man summera den, tar median, genomsnittet, det blir 50 del på 2, 25. Så det uppfyller kravet för den första då. Men denna gången, x5 är 24, kvantitet 2 är 25, det betyder 2 är större än 1, så vi har två olika svar då. Det går inte, så det betyder svaret D. Vi må hitta alltid bara en svar. För att se det är A eller B eller C. Men om vi har flera svar, det betyder den kan inte lösas, så svaret blir D. Vi är färdiga, tack för mig, ha det bra!